Sure thing. Känns som ingen har en chans. Där man letar efter vänner, hoppas de finns någon annanstans. I en värld där inget händer, det är vardagen som är. Våga visa vad du känner, men vem vill leva här? Vem vill leva här? Tjena Digge. Är du trött? Nej, jag la mig tidigt igår faktiskt. Laddad? Ja, precis. Gött. Så kör vi. Vem vill leva här? Vem vill leva här? Tjena Jocke. Trött? Ja, jag har det. Laddad? Ja! Ändra detta, det finns inget annat val. Tro det hjälper dig att flytta, men tänk efter vad du har. Vad är viktigt, vad betyder? Våga visa. Laddad eller? Ja, som helvete. Stå på dig när det tryter. Men vem vill leva här? Vem vill leva här? Dagens spelning, Patrik. Det blir kanon. Gör det? Ja, jag tror. Det låter grymt. Vad du säger om dagen, DGR? Jo, det är så här va. Vi ska åka bil först. Så det har gjort som helvete. Så ska vi åka lite bil. Men sen ska vi spela. Två gånger, glömmer. Två gånger, ja. Stämmer bra det. Stämmer bra. Några kommentarer från vår chaufför? Ja, det vore gött att vara framme snart. Mycket bra sagt. Det är inte jättelångt kvar. Är det inte det? En timme tror jag. Drygt. En timme det. Det är en timme det. Ja, men det är också två. Mycket gott. Vart är vi då? Hässleholm. Somewhere in Skåne. Jag slutar pilla mig ur. Vart får vi mat? Det är därför jag stoppar vid innan. Mycket trevligt. Fin café. Mm. Och så vi är här. Det ska vara ett underbart akustiskt gig. Mörker faller, så är ingenting tabu. Men för
jag lovar att jag kommer vara nass och glad. För en sista chans. Jag sitter fast och kommer ingenstans. Kommer bryta ihop men jag ska resa mig. Kommer minnas allt, jag kommer sakna dig. Men det var lika bra det blev så här, även om det är svårt. Jag ser dig när du går där hand i hand med han som var min vän. Men när jag ser dig djupt i ögonen, ställ så här rakt i ryggen kvar och ge dig allt jag har.